kijk awesome. Ik wil lang zijn. Jouw leuke nieuwe video. Of vlog om een nieuwe video. Maar ik heb een keer gekeken komen. Ook ja. Op mijn kanaal. Oh, wacht, ik kom bij. På min kanal kommer vara lite GTA, livestreama lite GTA, som ni ser där. Så, nu har jag knappat in det. Jag har inte så mycket mer att behöva säga. Jag har hållit på med den här videon ganska länge. Ni ska få se bloopers. Jag tror att jag kan fixa ihop någonting bloopers, men ja, vi ses i nästa video. Hej då! Eller 12, 13, jag vet inte, någonting där har jag fortsatt med bilen, eller... Okej. Vi byter där. Kia 2, 1, 0. Tjena, jag har fått en ny video, men fan, fuck you! Fan, vad grymt. Alltså! Jag menar awesome, jag menar skit, fuck. You. 3, 2, 1. Ser ni så här vart det är en ny video? Men fuck you! Skit också! Fan! Okej, nu sätter jag den. Ser ni så här vart det är en ny video? Men fan! Thank you.